Del av ett antal. Ja, vad ser den? Om ni ser här då. På fatet ligger det 12 frukter. Fem av frukterna är bananer. Så andelen bananer är 5/12. Men om vi tittar på att det finns också päron. Så andelen päron. Päron är. Jag ser bara 1/12. Apelsiner. Här ser jag 4/12. Och så här kanske jag kan introducera lite grann nu. Att jag kan dividera faktiskt 4 med 4 och 12 med 4. Den här heter förkortning. Ni kommer att lära er lite sen. Men direkt är det här 1/3. Det betyder att jag har en hel sådana. Som jag kan dela i 3. Och sen jag har exakt lika stor. Så här. Sen delar jag i 12 istället. Så 1, 2, 3, 4. Så 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Och det är en 4 här. Den. Är lika stor som den där. Det är därför att heter den en 3. Går det att lära lite grann om den. Och sen har jag också äpple. Och det är 2/12. Det betyder att om jag förkortar det med 2. Båda täljaren och nämnaren, glöm inte det. Så har jag här 1/6. Så om jag har bara den här då. Den här. 2/12. Och om jag tittar på en där. Så, och sen en till där. Ser du att du har 1 av 1, 2, 3, 4, 5, 6 där, 1/6. Eller 2/12. Så del av ett antal som vill veta. Och till exempel i eran det finns mer 30 stycken kanske i 7, årskurs 7. Och flickorna är 17 och pojkarna är 13. Och det är också 30. Så andelen pojkar är 13, 30, 30 delar. Och flickor är 17, 30 delar. Så jag hoppas att du har lärt lite grann om del av ett antal. Vad är viktigt att du ska lära här också är att den här under här. Det är din hela, alltså det finns 12 stycken frukter. Den här under här är det hela klassens antal. Det finns 30 stycken elever i årskurs 7. Och nästa gång jag går igenom beräkna delen, alltså du vet hur många stycken äpple det är. Och sen vi ska beräkna. Om vi vill bara ha 1/3. Så vi ses där då.